Mr. Poirot! Han blir inblandad när en mordgåta i rollspelsform blir verklighet. It's just like my murder. Yes, it is, Mrs. Oliver. Except that this young lady is dead. Mästerdetektiven Hercule Poirot löser fallet med död mans fåfänga torsdag i ettan. Och Agatha Christies mästerdetektiv Monsieur Poirot med den välansade mustaschen ser vi mer av på torsdag. Briljanta och vackra Ordo Hepburn ser vi i kvällens sena film Nattens ögon. 5:05, nu Rapport. Två judiska bosättare dödades ikväll i samband med ett palestinskt självmordsattentat i Hebron på Västbanken. Enligt israelisk polis hade självmordsbombaren klätt ut sig till ortodox jude när han sprängde sig själv till döds och skadade två israeler som senare avled på sjukhus. Detta inträffade bara ett par timmar före det första mötet mellan Israels premiärminister Ariel Sharon och den nyvalde palestinske premiärministern Mahmoud Abbas i Jerusalem. Mötet som nu pågår kan bli avgörande för om fredsplanen, den så kallade vägkartan för fred, överhuvudtaget kan börja fungera. Dödssiffran efter självmordsattackerna i Casablanca i Marocko igår kväll har stigit under dagen. Minst 41 människor uppges ha dödats och över 100 skadats. Och polisen har idag gripit 27 islamister misstänkta för inblandning i sprängattentaten. Sent natten till idag skakades Marockos största stad Casablanca av en serie explosioner. De kraftiga bomberna skapade panik i centrala Casablanca där hus och byggnader förstördes, bilar krossades och många människoliv gick till spillo. Enligt vittnesuppgifter var det frågan om självmordsbombare. Det är första gången sådana här attacker genomförs i Marocko. Landet är nära allierat med USA och har tidigare dömt flera personer anklagade för medlemskap i Al-Qaida till långa fängelsestraff för förberedelser till terrorattacker. Ingen har tagit på sig skulden för sprängdåden, men nätverket Al-Qaida misstänks, särskilt som det finns likheter med självmordsattackerna i Saudiarabien tidigare i veckan. Slovakiens regering förklarade ikväll att folkomröstningen om ett EU-medlemskap har resulterat i ett klart ja. Fortfarande finns bara preliminära resultat, men regeringen hävdar att 52% har deltagit i omröstningen, vilket skulle göra den giltig. Av de som röstat ska runt 92% ha röstat ja till EU. Sverige nu. En framträdande politiker inom Kristdemokraterna har tvingats lämna alla sina politiska uppdrag sedan det kommit fram att mannen haft barnporrbilder i sin dator. Det var när två kvinnliga kristdemokrater lånade kommunalpolitikens dator som de upptäckte barnporrbilder. Några partikollegor till oss i det här lokalavdelningen har anmält honom till polisen för att man misstänkte att han hade barnpornografiska bilder. Och samtidigt då så tog vi kontakt med honom och sa att under den här tiden som utredningen sker så får han avsäga sig sina uppdrag. Kommunalpolitiken som är 60 år gammal har haft flera tunga politiska uppdrag i sin hemkommun i Mellansverige. Den senaste tiden som gruppledare, ett uppdrag han nu alltså lämnat. Det här är andra gången på kort tid som Kristdemokraterna skakas av en sexskandal. 2001 dömdes en ledande kommunalpolitiker i Kumla till 7 års fängelse för grova sexövergrepp på barn. Samtliga politiska partier i Lidköping genomför idag en gemensam manifestation mot planerna att lägga ner stadens förlossningsvård och BB. Nedläggningshotet beror på ett ekonomiskt underskott i Västra Götalandsregionen. Förlossningsavdelningen i Linköping, Lidköping ska jag säga, har omkring 600 förlossningar om året. Regerande världsmästaren Tony Rickardsson vann den första VM-deltävlingen i Speedway nu ikväll. Tävlingen avgjordes i Polen och är den första av 9 deltävlingar. Och nästa tävling ska avgöras i Stockholm. Så vädret.
Natten blir kylig med frost i norra Götaland och Svealand och sydligaste Norrland. Imorgon på dagen får stora delar av landet växlande molnighet. Soligast blir det i Svealand. En och annan regnskur väntas i mellersta Norrland och i Götaland. I sydvästra Götaland mer allmänt regn till kvällen. Temperatur 15-19 grader. Och med det så tackar vi för oss. God kväll. En robot av kött och blod, sänd från en dyster framtid med ett enda dödligt uppdrag. Terminator is out there, and it absolutely will not stop until you are dead. I'm a friend of Sarah Connor. Where is she? En effektiv mördarmaskin, utrustad med användbara repliker. Fuck you, asshole. I love you too, sweetheart. Arnold Schwarzenegger. I'll be back. I stilbildande Terminator, fredagsbio i ettan. Ja, fullt så mycket action som en Terminator är det kanske inte på Skeppsholmen. Men inte långt ifrån. Ikväll ser vi sista avsnittet för den här omgången, men i höst är de tillbaka. Frågan är bara när Torsten är tillbaka. Han är nämligen försvunnen, som uppslukad av jorden. Ingen vet vad han är, men alla vet att han var ganska deppig vid försvinnandet.